Hej, jag heter Reina Alix och är programledare för Tjafs. Den 9 september är det val och då får alla svenska medborgare som är över 18 år rösta om vilket parti som ska styra Sverige. Men många unga har inte så bra koll på politik eller tänker inte ens rösta. Därför har jag Tjafs valspecial för att jag tycker att det är superviktigt att man röstar. I det här programmet ska min panel få träffa politiker från alla partier i riksdagen förutom Sverigedemokraterna, för de kunde tyvärr inte komma. Hej panelen! Hej! Välj att presentera er själva. Vi börjar med Mo. Jag heter Mo, jag är 19 år och i år ska jag rösta. Wagwan, it's your girl, Nardos och såklart ska jag rösta. Noli heter jag och jag vet inte om jag ska rösta. George heter jag, 20 år, kasta röstningen. Janis heter jag, är 20 år gammal och jag kommer självklart att rösta. Jag heter Johanna, jag är 21 år gammal och för mig är det en självklarhet att rösta. Det finns ingen möjlighet att ha, hyra något i Stockholm och du vill verkligen flytta till en annan stad. Men man kan inte bara starta ett liv, ska jag starta ett liv där jag inte ens tillhör? Har du någonsin varit otrogen? George, du sa att du absolut inte tänker rösta. Det finns inget parti som tilltalar mig sådär, så jag tänker jag behöver inte rösta. Inget parti kommer passa dig perfekt, utan du måste... Nej, du behöver inte passa mig perfekt heller. Varför ska du kasta den när du kan utnyttja den? Jag kommer inte utnyttja den eftersom det är inget som tilltalar. Men tycker inte du det är bara väldigt dumt. För dig kan det vara dumt, absolut. Nej, det är för alla, det är väldigt dumt. Men du har en syn på det, och jag har en syn på det. Du kan inte komma och sätta dig i min kropp och ta den synen. Vill du inte göra skillnad för dina kusiner då? Eller dina släktingar som kusiner kommer hit. Nej, men kolla, vet du vad grejen är? Mina kusiner kommer inte hit. Nej, men... De lever kvar i Egypten. Vad ska de komma hit för? Det jag försöker komma fram till är bara att kolla. Om du röstar på ett parti som åtminstone duger för dig, så blir det ju större chans att det partiet faktiskt kommer in i riksdagen och vinner. Ja, än att något annat parti vinner. Jag ska förklara en sak. Vänta. För just, kolla. Förklara. Jag kommer inte rösta. Okej. Okay. Okay. Det är vad jag har. Men för mig själv, jag kommer inte... Noeli tvekade också. Noeli, varför tvekar du? Jag tvekar för att under de åren som jag inte har röstat så har jag ändå inte sett en förändring. Så so what's the point? Ja, men om det finns ett parti i riksdagen som ni vill motverka att få röster. Ja. Till exempel jag som är väldigt emot Sverigedemokraterna. Då kan man hitta ett parti som man tycker är bättre än dem för att se till att Sverigedemokraterna inte får en högre procent. Ja. Så om ni absolut. Men alla de där dubbelmoralen, de snackar skit, förstår du? Det är bra om du röstar för att SD kommer att komma ihåg. Ja, men det jag måste tänka på saken. Vill du ändå att SD ska styra över landet? Nej, absolut inte. Ja, men då men därför, andra partier som påstår att de ska göra saker, har de förbättrat? Men hellre att vi har dem än att vi har SD. Absolut, hellre att jag vill se en förbättring i samhället också, förstår du? Under de åren jag inte har röstat, jag har inte sett någon skillnad. De som har vunnit, jag har inte sett någon skillnad. Susanna har styrt i 4 år, eller hur? Ja, då kan du rösta på något annat ställe som ändå exakt kan göra skillnad. Det är mycket de blåa har bestämt och de röda har bestämt. Det är dags för en förändring. Jag har hört en kille som ska rösta på Sverigedemokraterna själv säga det. Mm. Han säger till mig att det är dags för en förändring. Så de tänker förändringen, det är SD i så fall. För det är varit missnöjesröster. För mycket... Det är missnöjesröster och du som inte röstar. Du det är för de som har röstat på antingen det ena eller det andra. Och de har inte sett någon förändring, då börjar de rösta på SD. Det första ämnet är bostadspolitiken. Mm. Jag själv bor hemma och vill lätt flytta hemifrån. Men jag har inte kunnat. Jag tänker så här, vart ska jag ta vägen? Det tar 100 år för att typ... Alltså, stå i kö. Nardos, vad har du för erfarenhet av bostadsbristen? Att partierna lovar oss att vi ska hitta hyreslägenhet eller skaffa mera hyresbostäder. Mm. Men det händer ju inte. Men vad tror du att partiet skulle kunna göra för skillnad för att få bygga det att förändras? Flera hyreslägenheter för oss ungdomar som är 20. Mm. De säger att vi är vuxna, eller hur, när vi är redan 18. Ja. Och om vi vill flytta ut, då ska vi kunna... Alltså, vi har ett jobb, förstår jag, ett jobb. Men jag vill ändå... Att det ska vara enklare för mig att bara flytta ut. Man ska inte behöva ha kontakter för att kunna flytta ut. Om man ändå står i kö. George, vad tycker du om det Nardo säger? Det finns ingen möjlighet att ha, hyra något i Stockholm. Och du vill verkligen flytta till en annan stad. Men man kan inte bara flytta till en annan stad. Ska jag starta ett liv där jag inte ens tillhör? Men jag säger till dig, då vill du inte flytta tillräckligt mycket. Men vadå, det handlar mer, det är djupare än så. Du kanske inte har tillgångar, du kanske måste börja studera. Men jag sa ju precis om hon hittar något. Om hon hittar något, om hon verkligen vill flytta, sa du. Hon sa att hon har jobb.
Då hon har, jag har ju sagt i Stockholm. Ja. Men problemet är att det byggs jättemycket i Stockholm. Mm. Men ingen har råd att flytta in i lägenheterna så de står tomma. Nästa ämne, okej? Okay? Ett bra ämne också. Och det är nämligen migration. Okej? Okay? Det är också jätteviktigt för det här valet. Mm. Vad tycker ni om migrationen? Ska man ta emot fler eller ska vi stänga gränsen? Jag tycker man ska faktiskt, vad heter, nej för sorry, men alltså, kolla. Man ska kunna ta emot. Men sen problemet är att man kan skicka ut människor som redan är här, som inte kan behärska sig, som inte ens kan. Då menar jag folk som mördar, som typ så här, gör kaos i samhället. De kan lika gärna tagga ut från landet. Men när de har medborgarskap så har de medborgarskap. Och, då är de lika mycket svensk som en person som är född. Men då du kan skicka ut en svensk? Ja. Men vart ska du skicka den? Vart ska du skicka den? Enligt papper jag är svensk, förstår du? Men jag har ett land, förstår du? Men om du begår ett annat land också. Nej, jag lutar mig tillbaka för att prata så jag kan bara få säga vad jag ska säga. Jag ska sätta upp igen. Kolla. Grejen är att du måste tänka så här också. Typ om du, en svensk, gör ett brott nu, typ våldtal eller mördar som du säger så här, då kommer du få ett fängelse. Ja, men då tycker inte du att den personen som har ett medborgarskap som inte är nationalistiskt svensk förtjänar att få sitta i fängelse i Sverige som en svensk människa som också har medborgarskap här? Alltså jag är fan här, då ska jag bli skickad till Grekland för att jag gör ett brott? Sverige har en tendens att ta in fler än vad de kan hantera. Alltså de tar in så många så att det blir ett problem i samhället för alla får inte hjälp. Och det där ökar kriminaliteten till exempel. Gå tillbaka till migration, du har något att säga. Det är folk som är på flykt. Många påstår att vi har tagit in för många, fler än vad vi kan hantera. Mm. Men vi måste komma ihåg att de som har flytt hit av en anledning. Exakt. De har flytt från krig, svält. Ja, men jag säger inte Ska vi skicka dem tillbaka till ett krig, förstår du? Nej. De kommer aldrig. De vill ha ett bättre liv. Vi går vidare nu, okej guys? Ni är fett hetsiga, chilla. Det sista ämnet är kriminalitet och jag har valt det här ämnet för att jag tycker att det är hemskt med dödsskjutningarna, framförallt i förorterna. Mm. Okej? Okay? Har någon av er erfarenhet alltså av den här kriminaliteten? Ja, jag har känt. Ja, jag har förlorat en kusin också som blev skjuten. Och jag vet inte hur man kan sitta och skjuta folk bara så där. Det här är inte ett krigsland alltså. Mm. Varför ska vi sitta och behöva kriga med varandra? Mm. Men grejen är när man föds i förorten. Mm. Och det här har mycket med immigration och integration och allt det här att göra. Mm-hmm. Det är krigsskadade människor som kommer in. Mm-hmm. Och man sätter dem allihopa i samma ort, i samma vänner vad. Mm. Och de är alla helt traumatiserade och gud vet vad. Och Sverige, de har kommit skitlångt i mental hälsa. Det finns inte sånt i mitt hemland. Jag vet själv, om en person är deprimerad kommer säga att han har blivit dum i huvudet. Mm. Förstår du? Mm-hmm. Så när de här människorna kommer hit, deras föräldrar är skadade, stackars barn, 3-4 år gamla. Mm. De har sett deras syskon bli halshuggna och gud vet vad. Jag vill inte ens tänka mig vad de har sett. Så när de kommer in, istället för att hjälpa dem, så sätter man dem i förorten. Mm. All right, de här människorna behöver hjälp, terapi. Jag förstår vilket spår ni håller på att gå till. Okej, men nu blir det reklam och efter reklamen kommer vi få träffa partiledare för Miljöpartiet, nämligen Gustav Fridolin. Jag försöker prata, vad är grejen? Har du någon kändiscrush i så fall, vem? Välkommen Gustav Fridolin, språkrör för Miljöpartiet. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Det känns bra tror jag. Ärligt? Skrämmer de inte dig lite? Nej, de skrämmer inte mig. Kolla på dem. Jannis ser kaxigast ut. Vi tänker börja prata om bostadsbristen. Yep. Det är något som berör oss unga väldigt mycket. Vad vill ni i Miljöpartiet göra för att hjälpa oss att hitta första lägenheten liksom? Framförallt bygga mer och bygga mer billiga hyresrätter. Alltså det har byggts mycket som varit för personer som har väldigt stora plånböcker. Mm. Och ska man bygga mer som funkar också när man flyttar hemifrån för första gången, då måste vi betala lite av den kostnaden tillsammans. Och det är därför vi infört statliga pengar som är med och betalar bygget av nya hyresrätter. Men hur ska man bygga dem på ett billigt sätt? Det finns rätt mycket tekniker för man kan bygga billigt. I en del andra länder lyckas man bygga billigare än i Sverige. Okay. Men det handlar både om att kommuner måste få ner markkostnaderna. Mm. Det handlar om att vi måste få mer konkurrens, alltså fler företag som är med och bygger. Håller ni verkligen det ni säger? Vi gör allt vi kan. Mm. Och det är liksom det
så här, politik handlar om. Man sitter en massa människor ihop som går ihop för att man har en gemensam idé. Mm. Vårt idé, vi vill rädda den här planeten. Vi vill göra det vi kan för att bygga ett riktigt schysst samhälle när vi gör det. Mm. Och så kämpar man med andra partier, kommer överens, försöker förändra. Staten måste vara med och betala så vi kan bygga fler billiga hyresrätter. Jag tänkte så här, är de lägenheterna som ni bygger, tänker ni på att de ska vara så här, billiga eller? Nej, mindre. Miljövänliga och sånt. Ja, så mycket som möjligt. Alltså idag, men man kan generellt säga att det vi bygger idag är ju betydligt mycket mer miljövänliga än det vi byggde för ett par år sedan. För jag tänker så här, varför siktar man på att bygga det miljövänligt? Alltså siktar på att man bygger våra lägenheterna för att få dit, förstår du, så mycket folk som möjligt. Men vi har ju utvecklat så mycket i samhället, så om vi kan bygga saker miljövänligt, varför skulle vi inte göra det? Men varför inte bara fokusera på att bygga ut lägenheter? Långsiktigt mest är det ju bara bra. Gör det miljövänligt sen, men nu när det finns så mycket... Bara nu i år, sommaren, har du inte sett hur världen ser ut med den globala uppvärmningen? Sverige, det är klimatförändringar som är grova. Vi kommer till en sån nivå att jag tycker själv att man börjar ta det seriöst. Alltså, jag är bokstavligt talat, jag är inte den där människan som var så jättemiljövänlig innan. Men jag är såhär, jag slänger saker i papperskorgen nu. Jag har en fråga. Stämmer det att ni vill bygga ihop segregerade områden med områden runt omkring för att blanda befolkningen lite för att minska segregationen? Är det någonting ni jobbar med? Ja, och ju mer man kan ha både... Alltså ju mer du kan ha att i samma områden finns både hyresrätter, bostadsrätter, radhus, villor och sådär. Ja, desto bättre är det. Men Gustav, dessa miljövänliga hus som ni vill bygga, kommer vi ha råd med det? Ja, det är poängen att när vi går in med statliga pengar, då ställer man en del krav på energiförbrukning, men man ställer också krav på att du får inte ha för höga hyror. Så att för att ta del av de statliga pengarna så får man inte sätta för höga hyror på de nya husen. Ah, så om de vill ha hjälp från er så kommer de så att sänka sig. Så måste man ha lägre hyror. Och det är liksom det poängen bra. Här. Ja, det är jättebra. Nu måste vi gå vidare till nästa ämne och det är nämligen migration. Okay? Vad tycker du om den migrationspolitiken som vi har just nu? Så det viktigaste är ju att när man kommer till Sverige så ska man snabbt kunna komma in i Sverige. Mm. Och där finns det går lite bättre ska man säga. Vi lär oss lite mer hur det ska gå om man ska komma in, men det finns fortfarande väldigt stora avstånd. Kan jag bara få ställa frågan, Janis? Ni har kommit ut med att ensamkommande barn som kom 2015 ska få stanna. Ja. Men resterande åren då, som vad händer då? Alltså det som handlar om just de som kom 2015 var ju att de har fått vänta väldigt, väldigt länge på besked. Okay. Så att de har rotat sig i Sverige. I många fall så känner man liksom man har starka anknytning till Sverige men man har till något annat land. Mm. Och då tycker vi att även om de normala lagarna så vi har i Sverige har kommit fram till att de inte har fått rätt att stanna. Och det kan man diskutera om det var rätt eller fel beslut, men det har de kommit fram till. Ja, då behöver vi ha en speciell lösning här för att man varit här så länge. Så det är det handlar om. Så ni prioriterar de som kom hit 2015? Ja, det är en speciell lösning för att det kom samtidigt väldigt många fler än vad vi var förberedda på. Får jag veta varför ni inte har gjort det ni vill göra nu när ni har suttit i regeringen ändå? Vi har gjort en del. Den här lagen vi pratade om för ensamkommande som kom 2015. Vi har försökt förbättra för familjeåterförening framförallt från Syrien. Men det finns också kompromisser vi har gjort där det har blivit svårare. Och det där är det tuffa med politik. Tycker du att gränserna ska öppnas mera eller stängas? Så länge världen ser ut som den gör idag så kommer vi inte kunna ha fria gränser. Utan vi kommer behöva pröva när människor kommer hit för att säkra att den som har mest behov också får stanna. Mm. Men då finns det några partier nu som säger att vi ska inte hjälpa någon alls. Mm. Och så finns det några partier som säger vi ska bara göra det som andra i EU gör. Och då säger nej, vi kan göra lite mer än andra i EU. Vi kan inte göra allt, men vi kan göra lite mer än länder som Ungern eller Polen som idag liksom verkligen inte vill. Vi ska kunna våga göra mer. Jag tror till exempel inte vi idag lyckas övertala Ungern och Polen om att vi ska ge skydd till hbtq-flyktingar, för de är ganska hårda mot hbtq-personer i sina länder. Ja. Men då tycker jag att det ska vi kunna göra. Där ska vi kunna våga gå längre än vad EU gör. Okej, guys, vi måste gå vidare nu till ämnet kriminalitet. Okay? Unga dör hela tiden i dödsskjutningar, framför allt i förorterna. Och det har påverkat oss alla. Hur ska ni göra för att dödsskjutningarna ska stoppas? Ja, men det handlar ju om två grejer.
Det ena är ju polis. Det är jätteviktigt. Alltså man måste framförallt bryta ner den infrastruktur som finns runt gäng. Ofta finns där ju några vuxna yrkeskriminella som utnyttjar unga. Mm. Och när man behöver plocka bort dem från gatan, döma dem för de brott de begår. Exakt. För att man ska stoppa nyrekryteringen. Mm. Men sen handlar det ju om att nyrekryteringen till gängen bygger ju på att någon är beredd att kasta bort sitt liv för att gå in i ett gäng. Mm. Och det är ju den maktlösheten som finns där, eller lockelsen, eller kombinationen av båda sakerna. Och då handlar det jättemycket om skolan. Förlåt att jag avbryter det, men ni vill ju sätta upp kameror också i alla gator. Kameraövervakning. Exakt. Tycker du inte att det är lite för mycket, för att tror du inte att det blir värre? Man måste om man sätter upp kameror och att de känner sig så här, som att någon sitter och... Ja, mer i deras, vandalisering, mer i deras brott. Alltså. Kommer ni sätta upp dem här i Östermalm till exempel? Eller kommer de bara finnas i förorterna? Jag tror, nu ska jag säga, ibland så säger jag saker jag vet, det har jag gjort hittills, men jag ska säga jag tror. Jag tror att det fram till nu i vart fall har varit så att det varit mer kameravakat i innerstan än vad det varit i förorterna. Men nu kommer det bli lättare för polisen att sätta upp. Ni vet inte hur effekten kommer vara med kameror nu. Som du säger att... Alltså just i denna skala. Fast på ett sätt, kolla, fast nu fastnar väldigt mycket på kamerorna, men jag tänker mer så här, du vill ju ha mer poliser i förorten och sånt, vilket också är jättebra. Men tycker inte du att poliser borde få gå och ta... De skapar oro också. Poliser skapar oro. Det finns många poliser som utnyttjar sin makt och kör på maktutövningar mot ungdomar. De skapar oro. Och skapar... Vänta. Och jag skapar en ot... Ja, men jag pratar, så kan prata, du bara... Fortsätt ja, prata. Men då, så, jag pratar. Ja, men avbryt inte mig, George. Sällan. När jag fucking pratar, då snackar jag. Avbryt jag dig när du pratar. Jag lyssnar det här vi pratar om. Lyssna med oss tyst. Jag orkar inte. Alltså, oh my god, ser du vad jag menar? Du blir arg. Jag försöker prata. Vad är grejen? Alltså, jag snackar allt om det. Jag orkar inte. Okej, guys. Jag tror att jag förstod resonemanget. Ni hade egentligen samma resonemang allihopa. Ja. Alltså det som vi vet funkar mest, det är poliser som är i ett område, inte bara plötsligt i en utryckning. Det behövs ju såklart, om någon är utsatt för ett brott måste man göra en utryckning. Men det som funkar är ju poliser som kan ett område. Då har det blivit dags för Heta stolen. Vi ser ofta er politiker som robotar. Och nu ska vi se om ni är riktiga människor eller inte. Reglerna är att du måste svara kort, snabbt och ärligt. Är du redo? Ja! Om du inte vore politiker, vilket annat yrke hade du valt? Jag är lärare. Bryr du dig mycket om ditt utseende? Ja, men inte som när jag gick i gymnasiet i alla fall. Vilket parti håller du minst med? Sverigedemokraterna. Har du någon kändiscrush i så fall, vem? Vad är en kändiscrush? Sexigaste kändisen? Jättesvårt. Beyoncé, okej. Okay. Har du någonsin begått ett brott? Ja. Vad är du mest nöjd med i livet? Mina barn. Har du alltid röstat på ditt parti och om inte, vilket? Jo, jag har alltid röstat med. Har du någonsin varit otrogen? Ja, men alla inblandade vet det och det var länge sedan. Okej. Okay. Har du någonsin rökt på? Ja. Vad är det dummaste du har gjort? Det kanske. Eller möjligen Heta stolen här, jag vet inte. Tycker du att Tjafs är ett roligt program? Ja. Det var jättekul att ha med dig. Tack. Missa inte nästa avsnitt. Det var Tjafs valspecial. Hej då! Och jag frågar, alltså med det sagt... Jag behöver inte svappa med det du sa. Hej då. Hej då. Ciao, ciao. Ja. Hur ska du hjälpa dem? Nej, men jag ska bara förklara. Mm.